Erling Barkås, sportchef här. Kan du presentera dig? Daniel Restlund. Okej. Okay. Vad tror du om Vikings chanser på i vår serien här? Ja, jag tror väl kan bli ett eller tvåa. Okej. Okay. Mm. Men vilka är det som hotar oss då? Det är väl Kista. Mm. Dele. Mm. Och Solna. Okej. Okay. Men vad ska vi ha för motmedel mot dem då? Ja. Hur ska vi lägga upp träningen tycker du? Ja, vad ska man säga? Jag vet inte. Nej, men vi får snacka vidare om det då. Ja. Mm. Gott nytt år på det. Ja. Hej. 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 Hej.